Vad tycker du om att ha assistans? Assistansen är ju förutsättningen att kunna leva ett liv som andra. Jag hade självklart hellre inte haft assistans. Det tror jag att alla som har assistans tycker. Jag skulle vilja klara mig själv. Men det går ju inte och då får man acceptera det. Och för mig finns inget annat alternativ än just assistans. Det fungerar väldigt bra för mig nu för tiden med assistans ändå. Jag har haft struliga perioder med assistans. Men nu fungerar det bra. Vad är det värsta? Det värsta med assistans? Att aldrig kunna vara helt själv, ensam. Ja. Är nog det som är det värsta. Sedan är det ju aldrig liksom, man är alltid en arbetsledare. Man är alltid chef. Det är inget roligt egentligen. Är det jobbigt? Ibland blir man less. Ibland flyter det på väldigt bra. Oftast väldigt bra, men det är liksom, när man kommer hem 9:00 på kvällen, som jag gjorde igår, fick ett sjukpass idag och ska försöka få tag på vikarier och få sitta en timme med och ringa runt och kolla med folk. Då kan det bli lite så här, vad jobbigt. Men det löser sig alltid. Jag har lärt mig det, att allting löser sig i slutändan. Hur var det när det var struligt? Oj, när det var struligt. Det var... Så jag minns inte så mycket från den tiden. Nej. Faktiskt. Jag har nog förträngt det mesta. Ja. Men det var liksom, jag tror till exempel, bara som ett exempel som jag kommer ihåg, att det var 10 dygn på en månad som folk var sjuka eller sjukskrivna eller inte jobbade. Och då kände jag mest för att stå och slå huvudet i väggen. Ja. För att det var så struligt liksom. Vad var det du lärde dig? Jag lärde mig att vara mer tydlig med hur jag ville ha det. Faktiskt. Och inte låta... kanske inte styra så mycket av att jag var orolig för vad andra skulle tycka, eller assistenterna skulle tycka om jag sa ifrån eller sådär. Så jag lärde mig att det är bra, eller viktigt att säga ifrån. Och att faktiskt styra upp saker för mig själv. Jag lärde mig också att alltså, rekryteringen är A och O. Alltså få rätt personer från början. Lärde mig också... Ja, jag lärde mig ganska mycket saker. Nu kommer jag inte på så många fler. Vad beror det på att det är viktigt att vara tydlig? Vad det beror på? Ja. Assistenter är också människor. Så alla mår ju bra av en tydlighet i sitt arbete. Det är ju jag också. Veta vad man ska göra. För annars kan man inte göra ett bra jobb.
allra flesta uppskattar det. Och sen får man det ju som man själv vill ha det. Man kan leva det liv man vill leva. På det sätt man vill leva. Hur gör man för att hitta rätt? Hitta rätt personer. Ja. Ja, jag har börjat göra så att jag har gjort en egen hemsida faktiskt. Där jag beskriver arbetet som personlig assistent och hur det är att arbeta hos mig. Och vem jag är, med min person liksom. Och sen så i varje annons så hänvisar jag till den där hemsidan. Och kräver att folk ska visa i sina ansökningar att de faktiskt har läst informationen på hemsidan. På något sätt. De får referera till någonting som står där men inte i annonsen. Har de gjort det och så är de åtminstone tillräckligt intresserade av arbetet. Och jag också har förhoppningsvis också tagit beslutet att det här är ett rätt arbete för mig. Och då kan jag också bara ignorera alla andra som inte visar det. Som visar massor med och sådär. Det är det första. Och sen så har jag ganska genomgående intervjuer där jag dels frågar om saker som måste fungera men också verkligen känner av att det kommer fungera mellan oss. Så är jag. Det verkar smart.